kör vi. Bienvenue, vi är i Frankrike. Det här är Börsor nummer 71. Gabriel heter jag, bredvid mig sitter Henri Mittelman. Je m'appelle Henri, oui. Väldigt kul att vara här. Vi ska prata om, jag har 3 punkter som jag tänkte berätta om. Jag har 6 punkter. Oj, Ja. ta 3 då, så tar jag mina, så tar du sen. Starka rapporter, börsglädje, AI, Nvidia, Fed och Erik Paulsson. Vad i läs 3 var det jag inte förstod. Trist ombytta roller efter tunga rapportveckor. Erik Paulsson är död, men vi har pratat med en levande legend här i Frankrike. Ja. Och så blir det godispriser till Halloween. Håller inte med dig om att rapporterna har varit så värst starka. Ja, men jag refererar ju bara till vår kollega Martin Blomgren. Ja. Som skrev en fin grej på efn.se. Där han ju ändå tydliggör att om vi delar upp det som han gjorde i 2 delar. Ja. Bank var ju lite risigt, men det var ändå lite bättre än väntat. Lågställda förväntningar. Ja. Lite så. Och sen verkstad spretigt. Ja. Han talar om en orderfest i Sandvik. Så var det ju. Ja. Och sen har vi naturligtvis den lite mer pressade Volvo. Väldigt pressat. Ja. Jag ska återkomma till båda. Om jag får säga några rapporter så kanske jag kan nämna den tunna luften och de höga förväntningarna inom amerikansk tech. Vi spelar in det här på torsdag, ni lyssnar på det på fredag. Men onsdag kväll kom ju Meta som äger Facebook med rapport. Ja. Meta som äger Facebook som vägrar göra någonting åt alla bottar som har kopierat min profil och som säljer in scams till människor. Det här verkar Facebook. Alltså är du förmål för den? Ja, jag har ett 20-30-tal profiler i mitt namn. Det har Elin Wiker också. Aha, de här skriver, skickar meddelanden till folk jag känner. Att du ska köpa någon bitcoin? Gå med i WhatsApp-grupper och några sådana har jag förstås inte. Det är rent trams, det är dåligt översatt engelska. Men det är väldigt bedrövligt att bolaget inte vill göra någonting åt saken. Men det var ju jättetråkigt. Hur känns det? Det känns super... Du har inte berättat för mig. Nej, jag tycker det känns allvarligt i det att men någonstans bygger man ju upp ett renommé. Även om vi larvar oss mycket så vill man ju bli respekterad som en seriös ekonomijournalist. Och det är tråkigt att bli kapad på det här fräcka sättet. Ännu tråkigare är att de här bolagen, nu kommer det liksom ett kommunistiskt brandtal, struntar i det. Att så mycket av det nyhetsflöde vi tar in från sociala medier-jättar sker helt oansvarigt. Frankrikes Macron pratade eldigt om att ryska bottar var liksom största kund. De köper annonserna och står för den stora närvaron. Och Meta tjänar väl pengar på aktivitet på sina sajter, men allt mer av det är bottar. Till slut det finns ingen redaktör? Liksom. Nej, det finns ingen som tar ansvar. Nej. Men vad händer? Men om man får bli kapad så som du då har blivit, vad händer då? Ja, på X anmäler man det så stängs det ner ganska snabbt. Men på Meta får man beskedet att vi ska titta på det, vi återkommer. Och sen har jag inte hört någonting. Jag pratade med Peter Malmqvist som har haft samma problem och han sa att han har pratat med Meta, kontaktat dem och fått beskedet att de inte bryr sig. Så jag tolkade hans att det var inget fel i att lägga upp profiler och betala för annonser. Jag antar att han har liksom förekommit i någon slags rådgivningsbedrägeri. Han är ju rätt trovärdig. Om han skulle komma med rådet att shoppa loss på en viss kryptovaluta. Han var... så hade det varit en överraskning. Han kritiseras ofta för att vara för pessimistisk och alltid varna. Han noterade att han var ju rätt optimistisk till börs. Han är skönt skeptisk tycker jag. Ja, men till svenska rapporterna var han ganska positiv när han var med i börsen. Ja, just det, du sa. Men Meta i alla fall, ursäkta min tirad av bitterhet. Kom i alla fall in i linje när det gäller intäkterna med vad man flaggat för tidigare. Ändå var aktien ner 7% i efterhanden. Även Microsoft handlades ner trots att efterfrågan där är större än vad man kan leverera när det gäller molntjänster. Alphabet var starkt, Amazon och Apple kommer efter att ha spelat in det här natten till fredag. Så är det. Jag vill berätta om en rapport till. Chipotle, den amerikanska burrito-jätten, handlades ner 15% i efterhanden efter att kommit med en svag rapport. Man säger att kunderna är försiktiga, särskilt hushåll som tjänar lite mindre, under 1 miljon kronor om året. Kom ihåg att amerikanska löner är högre. De står för 40% av kundbasen i snabbmatsjätten. De äter ute mindre på grund av oro för ekonomi och inflation, skriver bolaget. Särskilt de yngre 25-35-åringarna håller sig inomhus. Vi tror inte att det här är unikt för Chipotle, skriver burritokedjan. Arbetslöshet, studieskulder, långsamma reallöneökningar dämpar aptiten.
Apropå aptit, du har gömt en croissant där. Det är faktiskt en pain chocolat, för det är i Frankrike. Vi ska prata om fransk BNP Vive la snart. France. Varför är vi i Frankrike? Därför att vi har intervjuat en levande legend. Alltså nu får han vara tyst. Alltså, det här är så att vi har fått rätt mycket kritik när vi åt croissanter en gång i vår lilla studio här. Men det här är pain chocolat, det är inte samma sak. Nej, det är klart det är två olika saker. Vi är här för att vi träffar Nalle Waleros. En legend i den nordiska finansbranschen. En finansman, en fri tänkare, en författare. Hela intervjun Börssurr special på tisdag, men här är en liten teaser som handlar om Nvidias intåg i Nokia i veckan. Nokia har ju varit i limbo för evigt nästan. Jag menar, åtminstone sen så där 2010-15 år hade liksom inte egentligen hänt någonting åt den där aktien. Där har nog jobbat så de har städat upp och sånt där, men liksom marknaden har inte tyckt att det var något spännande. Och det är klart, jag måste för det första utgå från att Nvidia är rimligen professionella, och för det andra så låter det till och med för en person som inte är specialiserad på det där området, för att det skulle finnas rimliga kopplingar. För att det är ju klart att AI och processorer som en Nvidia tillhandahåller, så är naturligtvis kritiskt beroende av nätverk, och att de där nätverken ska vara tillräckligt snabba och ha tillräckligt med kapacitet. Och där är ju då Nokia en av de 3 stora i världen. Så att det verkar logiskt och det verkar förnuftigt. Men varför köper man upp 10%? Alltså då är det väl bättre att köpa hela bolaget och sen få in lite kompetens? För det första tror jag inte att det skulle gå att köpa hela Nokia. Och för det andra så tror jag att det kan vara mycket klokt. Det är ju inte 10%, det var ungefär 5% köpte jag. Och det kan vara mycket förnuftigt egentligen att göra det på det sättet, för att då får du just den effekten nu att du får en boost på aktiekursen, du får en boost på stämningen i bolaget. Du kan faktiskt skapa en bra stämning kring det här samarbetet, som i värsta fall, om man skulle gått den väg som du frågar om, så kunde det ha blivit en liksom antipatisk reaktion mot ett övertagande eller något sånt där. Så jag tror att de har gjort det skickligt. Knappt 3% var det, har vi kollat i efterhand. Som Nokia köpte in sig, eller förlåt. Nvidia köpte in sig i Nokia. Ja. Bra. Det var väldigt bra. Nvidia sen... Men jag tycker det var väldigt intressant det Nalle säger här. Alltså att det spelar roll. Den typen av samarbete där man har liksom commitment, man har lite... Man har helt enkelt ett intresse att det ska gå bra för i det här samarbetet. Det är väldigt lärorikt, både intervjun och hans bok, självbiografin. Väldigt mycket bakom kulissen om hur det faktiskt går till, hur samtalen går till, alla bankfusioner som inte blev av och de affärer som blev av. Kan varmt rekommendera denna bok. Jag vet att det är lite nördigt kanske, men jag messade ju till dig när jag började läsa den att det här är det mest spännande jag någonsin har läst. Så sa du i och för sig om Björn Borgs självbiografi också. Men... ja, men det var ju före. Ja. Så vi har Björn Borg där, sen ni slog Nalle Björn Borg. 6-0 till Nalle. Vet du vad som också fortsätter upp, precis som din hängivenhet till de böcker, den bok du läste senast. Det är Nvidia som efter 3% uppgång på grund av tullglädje med Kina har gått över nivån 5 000 miljarder dollar, alltså det som heter trillions på engelska. Större än alla G7-länders BNP, förutom USA och Japan, skriver Deutsche i en analys. Det gick över 1000 miljarder, eller 1 biljon som trillion heter på svenska, i juni 2023. Sen har det gått snabbt. Sen har det gått väldigt fort. 4, 5. Ja. Ser man en bubbla, spring mot den. Eller var det? Ja. Men det var ju intressant i natt. Trumpen träffade sin kinesiska motsvarighet. Och bästa vän. Numera bästa kompis som träffades i Sydkorea. Ja. Och vips så försvann fentanyltullar. Väldigt fascinerande. Ja. Jag tror vi har underskattat hur viktigt fentanyl är för Donald Trump och i de här förhandlingarna. Och hur viktigt det är för den amerikanska väljaren. Det är ett jätteproblem i USA. Ganska detaljfattig handelsöverenskommelse så som det brukar vara. USA ska sänka tullarna från 57 till 47%. Sällsynta jordartsmetaller begravs, eller restriktionerna begravs i ett år. Och så nya köp från Kina ifrån amerikanska sojabönsodlare. Ja, men det är också fint att man kan ju lova lite vad som helst. Ja. Och det verkar ju funka. Men det är också intressant tycker jag. Jag är ju lite tveksam till det här med tullar och det är många andra som är det. Jag tycker det var väldigt intressant i Nalle-intervjun som då kommer på tisdag. Han är inte så... Han vill ju ha låga skatter. Och tullar är en skatt.
Så Och det därför här är är- han tveksam till det. Men glad för att det är ett redskap att ha låga skatter inomhus, eller inhemskt. Ja, lite Ja. så. Jag tycker det var ett väldigt intressant resonemang. Kommer du ihåg filmen Spinal Tap? Nej, jag känner så väl igen. Fiktivt rockband. Ah, just Ganska det. rolig låtsasdokumentär. Ja. Absolut. Ja. Det finns en berömd scen där basisten eller gitarristen, jag minns inte vilket, visar sina förstärkare och högtalare. Och så har han en som går att vrida upp hela vägen till 11. Och intervjuaren grejer. frågar om liksom totaleffekten är annorlunda i den här högtalaren är en annan. Och han svarar lite så här, men den går ju till 11. Är du dum eller? Eller hur? Donald Trump har säkert sett den här filmen, för han sa att mötet mellan honom själv och Xi på en skala 1-10 var en 12. Ja, det är fantastiskt. Det är Det är som jag fantastiskt. brukar säga till dig när jag berömmer dig för börslunch eller sådär. Det var inte bara en 10 utan det var 10 plus. Men nu ska jag köra 11. Eller och så vidare. Det blir inflation i det också. Du, Vive la France. Vive la France! För en gång skulle lite positiva nyheter i Frankrike. Formidable. Formidable. Det är ju En sanning rapport, med en rapport kan man säga. Från landet Frankrike. Så är det. Här kommer en rapport. Alltså BNP i Frankrike som växte 0,5% på kvartalet. Överraskande starkt, det genererade fina rubriker på torsdagsmorgonen. Gud vad skeptisk du låter. Det här är jätteroligt. Ja, men det är inte det. Nej, för det är skuldsatt och det är ingen bra. Det är ju katastrofen då. Jag kommer väga ge upp denna test. Ja, men det är, vadå? Det är 0,5% upp på kvartalet och det låter jättekul. Men jämför man kvartal 3 mot kvartal 3 förra året så är det upp 0,9%. Och varför stiger det? Ja, det är lite blandad kompott. Men Stark export, robust inhemsk efterfrågan, det är väl trevligt. robust inhemsk efterfrågan. Och en marginell ökning. Men okej. Och sen så var det att man importerade lite mindre. Och varför importerar man lite mindre? För att man har slut på cash. Exakt. Så att, Ja, förväntningarna låg på 0,1-0,3% kvartalet innan. Ja. Välj glädjen. ja, vi är glada. Vi är glada. Hur det, Vi blev, vill ha France. hur det blev så här, Dysterkvisten Mittelman, det vet jag fortfarande inte. Men jag har glada nyheter till dig. Du Berätta. är ju en Latour-lover, Ja. eller hur? Stämmer. Teknikkonsultjätten Sweco är en av veckans rapportvinnare. Upp 9% starkare lönsamhet än väntat. Kom ihåg att Afri hade en väldigt motig rapport tidigare. Positiva tongångar för Johan Hjertonsson också. Ja. Han uttalar sig väldigt positivt att nu har det vänt. Och Liksom. Assa var en annan stark rapport tidigare. som är, HMS. vad är det, en femtedel av Latour, va? Lite drygt, tror jag. Jag kan inte, tror att det är men det är lite mer väldigt än en viktigt. femtedel. Och det är en riktig verkstadsälskling. Ja. Till och med Electrolux kom in hyggligt. Kom ihåg att Husqvarna, Thule och Dometic varit ganska ljumna. Förut vi ska inte prata om Thule. Eller ska vi det? Nej. Vi pratar om Thule Nej, inte idag. familjen. Nej, inte idag. Inte idag. Får jag prata om annan makro? Förbättrad makro? Absolut. IFO, tyska inköpschefsindex kan man väl kalla det, eller företagssentiment. Som ju liksom tyder på lite islossning. Det är ingen dramatik, men det är liksom mätkrokar här och där. Och det är det ju faktiskt. Thule-familjen visar ju faktiskt prov på att modet är bättre. Varför tar jag upp det här? Och till och med IFO, till och med Tyskland vänder starka och liksom slutligen upp. Det kanske... Inte väldigt starkt. Nej. Var det? Nej, så vänder Det vände, slutligen. ja, exakt. Eller Ja. visar Precis. liksom Och även vi har tydligen. fått svensk BNP som var lite bättre än väntat också. Kan man ju börja fundera på, blir det verkligen fler räntesänkningar? Du och jag har ju tvekat på liksom, varför ska vi överhuvudtaget ha så låga räntor när vi har inflation på 3%. Men nu har vi till och med liksom BNP-tillväxt, även ifall det kanske tillfället, vad vet jag, på 2,4% på årsbasis. Klart över förväntan. Jag fick en räntesänkning onsdag kväll. Ja. Intressant av flera skäl tycker jag. Men du för det, har jag missat någonting i Sverige på onsdag kväll? Men du tänker på den amerikanska Jag tänker på centralbanken? den amerikanska Ja, centralbanken. Erik Thedéen låg kanske sov. Torsdag efter vi spelat in innan ni lyssnar så ska ECB lämna räntan oförändrad, men Fed sänkte. Det var väntat, men det var två i oppositionen, eller två i direktionen som opponerade sig. Ja. Trumps kompis ville se en större sänkning, Surprise, 50 punkter, surprise. surprise, och en ville inte se någon sänkning alls eftersom inflationen ligger kvar runt 3% istället för vid målet 2%. Begripligt, men spännande med lite fight i direktionen. Och Va? nu sprutar det ut pengar på de finansiella marknaderna. Så noterar du att EQT nu planerar att spendera 250 miljarder eurosar, eller som man säger här, euro. Jag kan inte... Nej, 250 miljarder eurosar ska ut i Europa, alltså in i europeiska bolag under de kommande 5-årsperioden, säger EQT-vdn.
Det är rätt mycket pengar. Ja, det är mycket pengar. EQT till QT slutar man med, alltså kvantitativ åtstramning i Fed. Också ett tecken på liksom stimulativ åtgärd som man underskattar. Det är svårt det där med man slutar med det åtstramande. Men det betyder ju att det blir mindre åtstramning, det blir mer expansiv penningpolitik eftersom räntan är relativt sett låg. Ja. Så att, ja, det är billiga pengar där ute får man ju Men säga. väldigt spretigt. Jag drar några till rapporter som är spretiga. SKF är allas favorit. Alla älskar SKF som ska städas upp. Den stundande utdelningen av automotivdelen kostade väldigt mycket pengar, så vinsten blev en besvikelse. Jag tycker inte det borde påverka den generella liksom, synen på det här bolaget. Däremot franska spritjätten Rémy Cointreau. Ge platt fall. Svag försäljning, justerar ner sina prognoser. Det verkar vara en riktigt tullproblembarn. Min andra ombytta roll är Ericsson som har kört ifrån Nokia, något som vår nya krönikör Rickard Bråse skrev om i förra numret, tror jag det var, Finansmagasinet. Men nu kommer ju Nokia tillbaka med Nvidia Power och liksom vänder på steken. Trean är Traton, lastbilstillverkaren och Scania-ägaren som skulle kunna öka sitt marknadsvärde med miljarder om man bytte namn från tråkiga Traton till Scania. Q3 var bättre än vad analytikerna trodde. Fortsätt. Nej, kör du. Nej, jag ska bara läsa siffror. Men alltså Traton är ju det här med ägandet. Ja, att det är tyskar. Ja, det är tyskar och det är liksom... Nyss var det så positivt i Tyskland. Nu vänder det i tysk ekonomi. Det sa jag väl inte. Ja. Jag menar bara att de har ju ett problem att det är tyskt, men det är också styrt och väglett i hög utsträckning av fackföreningar. Absolut. Och hindrat. Ja. Och där är det ju en enorm fördel för svenska Volvo. Men senaste rapporterna döma så är det ju faktiskt fördel Traton, om man säger. Ja. Till och med vår vördade chefredaktör Anders Hägerstrand som brinner lite extra för Volvo. Man konstaterade i en krönika att Tratons rapport faktiskt var starkare. Sen skrev han att Volvo var det tryggare alternativet. Ja. Och det tror är han rätt i. Vi ska faktiskt lyssna på vår vördade chef, för han var med i vår vördade syster. Det var fiaskigt, har du bett producenten att ta in det? Ja, systerpodden, världsekonomi. Det sa Gabriel Mellqvist väl. Ja, men vi vill gärna göra reklam för världsekonomin. Det gör vi ju alltid. De har aldrig lyssnat på Börssur, tror jag. Men det spelar ingen roll. Vi gör reklam för världsekonomin. Gud vad du låter bitter. Men jag tycker bara jag har varit med där några gånger och vikarierat och sen en dag. Vadå? Nu gör vi reklam för dem. Men det gör vi alltid. Och det är inget fel med det. Nu ringer det till dig från Nederländerna. Gör det, spännande. Men nu ska vi lyssna på Anders Hägerstrand. Kom inflationssiffror i USA förra veckan. Ekonomerna som stod där och skrek på barrikaderna nästan att nu kommer det bli sån jätteinflation på grund av tullarna. Den har inte kommit. Börsen stiger. Man får ändå säga att det är väldigt kloka människor som i grunden styr börsen. Den bara stiger och stiger. Den ser ju inte riktigt de här... Eller någonstans, det vi måste läsa in i börsutvecklingen, det är att marknaden räknar med att Trump kan hantera den här situationen. Han kan det kommer inte utfalla för USAs ekonomi och framförallt USAs ekonomi kommer inte att bli så negativt som många ekonomer har förutspått av de här tullarna. Thank you. Oh yes, that's mine. I forgot it in my room. Wow, thank you so much. Merci, monsieur. That was really nice. Vad är det du har glömt? Jag glömde den på rummet. Eller nej, det är ju mitt stativ. Jag trodde om jag skulle podda... Om du skulle podda själv? Nej, men jag kommentera Fed. Jag fattar. Det var intressant tycker jag, Hägerstrand där. Tack för det. Bra att du tog in det. Jag tog in det Fint för att du hade ett samtal med Holland. Nederländerna heter det, för Holland är ju bara en region i Nederländerna. Jag har ju en lyssnare mejlat dem. När vi har sagt fel. Jag vill ha en lite mer optimistisk röst, för jag tycker det har blivit så liksom mycket skepsis här i börsen. Får jag säga någonting om hylla en man som dessvärre har gått ur tiden? Erik Paulsson, som jag har haft turen att lära känna en del, som ju dessvärre avled häromdagen. Han har varit dålig länge. Han har varit dålig länge, dessvärre. Men också åstadkommit mer än de flesta kan önska sig. Vilken entreprenör den mannen var. Helt fantastisk. 2 anekdoter. Den ena är 2008. Jag tror att jag har berättat den för dig, kanske till och med på den. Men då får ni spola fram. 2008.
brinnande finanskris, jag håller låda, jag är skeptisk, oj, det här kommer gå till helvete. Sådär. Och så avbryter han mig efteråt, eller kommer fram till mig efteråt och säger, men du Henrik, alltså, vi vill ha 100% beläggning på hotellet ändå. Ja, och det lärde jag mig så mycket av. Alltså, det här med liksom negativa makrostories. Sådär. En entreprenör vill ha 100% beläggning på hotellet, alldeles oavsett. Vad ska han göra? Ska han lägga sig ner och dö? Liksom? Nej, han ska jobba hårdare och lära sig av motgångarna som entreprenörer gör. Precis så. Och jag tycker ju, i de här spretiga rapporterna ser man att många bolag klarar det ju bra fast det är jobbigt. Någonting förklarar ju att Sandvik gick bättre än Epiroc. Nu är inte Epiroc ett dåligt bolag. Nej. Men det skiljer sig från bolag till bolag oavsett konjunktur. Ja. Andra anekdoten? Andra anekdoten är från Vietnam för ett antal år sedan. Jag skulle hålla låda på ett event, ett annat event i Hanoi. Och jag tar hissen upp i den här stora hotellskyskrapan. Så går jag in och så stannar hissen på våning 12 och sådär. Och in kommer Erik Paulsson. Vad kul! Ja, och så säger han bara, hallå där Mittelman. Hej Erik, vad gör du här? Du, det är stora affärer på gång nu. För nu ska vi... Alltså de är jäkligt duktiga på baljväxter här. Då skulle han sätta igång något bolag på med baljväxter som skulle ha något samarbete mellan Bjärehalvön och Vietnam. Det låter väldigt entreprenörigt. Han var världens entreprenör och i sin kraftsdagar verkligen en fantastisk person. Det är en stor svensk entreprenörshjälte som dessvärre har lämnat oss. Det här är faktiskt de dödas högtid. Dia de los Muertos firar man i veckoslutet i spansktalande länder. Alla helgona, helgen förstås för troende kristna och Halloween för oss kapitalister och America-lovers. Hur firar du? Inte alls vad jag vet. Fast jag var faktiskt på en Halloweenfest i Florens förra veckan. Otroligt. Vilken klass. Ja, det var klass. Med opera, sångerska och sådär. Ja. Själv ska jag gå omkring en skettdräkt i en villaförort och äta upp och menas godis. Men dina barn kommer tycka det är kul. Förra året stod choklad för 52% av den totala volymen av Halloween-godis i USA. Men i år kommer den andelen att sjunka till 44%. Varför? Jo, jag vill gissa. Höga kakaopriser. Höga kakaopriser och pressade konsumenter, det rapporterar ABC News. Godis är generellt sett 10,8% dyrare den här Halloweenen hösten än för ett år sedan i USA. Tack för att du upplyser oss om detta. Ja, men det är väl intressant? Det är jätteintressant. Gud vilken ned. Det var otroligt intressant. Okej, det är banalt, men det handlar ju mer om kakaopriser än om riktig inflation. Men det är åtminstone stora pengar. Amerikaner lägger 7,4 miljarder dollar på Halloween-godis per år enligt National Confectioners Association. Och apropå skräck. Fear and Greed Index är på 42, vilket indikerar just fear. Det passar ju med tanke på högtiden. Men det känns ju lite konstigt med tanke på att börsen går så himla starkt. Jag håller med. Väldigt överraskande. Jag som ofta lyssnar på Optionspodden, som ju är en snäv podd, men otroligt intressant för alla oss som är nördigt intresserade av aktiemarknaden. Vi lär ju oss där om lite sån här, alltså dels VIX-index såklart, som är ned. Den är nere på låga 16 när vi spelar in detta. Även SKEW-index indikerar hög riskaptit. Så att, jag har lite svårt, det är svårt att förstå hur fear kan vara så hög. Det ser vi inte i marknadsprissättningen just nu. Men samtidigt antar jag, vi inledde på det med att prata om att amerikanska techrapporter har kommit ner lite grann, trots att de går väldigt bra. Det är nog många som tycker som vi att det har gått lite för snabbt. Ja, kanske. Och jag undrar om man inte kan få lite sell the news. Fast man känner inte skydd på det. Nej. Tydligen. Nej, jag har ingen klok spaning annat än det här handelsavtalet med Kina. Det skulle kunna bli ett sell the news-event lite grann. Att man har handlat upp inför det och så när det väl kommer så går luften ur sufflén en liten aning. Så kan det vara. Jag tänkte vi skulle nästan ha lite AI-nytt som en ren segment i Börsens Tycker jag verkligen. Ja, men för det är ju det som styr alla våra äventyr. Ja, allt går åt pipan men AI håller festen levande. Ja, och det kanske är helt rätt. Jag menar, vi arbetar så mycket mer effektivt och det kommer in på så många olika sätt. Alltså, jag läste nu i morse Intels före detta vd som har dragit in $110 miljoner för att skapa AI-lösningar baserade på kristna värderingar. Jaha, en kristen AI, en gudsapparat alltså.
Han tvingades lämna in till vintras och har därefter stämts av företagets aktieägare. Nu säger han till tidningen The Guardian att han vill forma AI-teknik till ett uttryck för kyrkan. Mitt livsverk har varit att arbeta med teknik som kan förbättra livet för alla människor på jorden och påskynda Jesus återkomst. Oj! Ja, Det var en ganska ambitiös ansats. AI kan verkligen göra precis allt. Och sen läser jag i en annan tidning om hur vi nu ska kunna börja jobba 4 dagar i veckan. Det skulle vara någonting för dig. Ja, det Du skulle jobbar vara ju bra. dygnets alla timmar. Du sover kanske 5-6 timmar, men annars jobbar du bara. Jag försöker faktiskt sova minst 6 timmar varje natt. Okej, men det verkar inte med tanke på ditt sms-ande. Och sen ibland så delar vi manus. Du kan ju se att liksom, men du var inne och pillade 04.32. Ja, men då var jag vaken en stund och så tänkte jag bara AI. Okej. Bra att du gjorde det då. För att det är nämligen så att med AI så ska vi då kunna jobba 4 dagar i veckan. Och Så det där har ju spekulerats i sedan industrirevolutionen, att liksom tekniken ska göra att vi människor inte behöver anstränga oss längre, utan vi kan bara njuta av frukterna utav vad maskinerna gör åt fast oss. vi jobbar mycket mindre nu än vad vi gjorde förr i världen. Det ska vi inte glömma. Berätta, gör vi Ja, men det? det gör Om vi. du jobbade på fälten eller som bonde? Ja, men generellt. Alltså vi har ju mycket mer fritid nu. Och dessutom så är fritiden mer, kanske lite trevligare. Vi slipper liksom att tvätta kläder på det viset. Vi som sitter vi ju gjort här förr. på en Vi sitter terrass här, i Nice. ja. Saint-Jean heter hotellet förresten. Ja, just det. Och de var ju så otroligt vänliga och har lånat ut sladdar och grejer till vår fotograf Malin Lauterbach. Och de kom ner med prylarna jag glömt att städa från ett hotellrum. Ja, det var också otroligt sympatiskt. Ja. Lite surmulna möjligen. Du kan jobba på Jag jobbar lite kommunikationen. för kaffemaskin. Jag var ju inne och snodde en kaffe, det får man säga det. Säg det. Jag tror Ja. inte att du kommer att bli stämd. Nej. Otroligt fint med alla segelbåtarna i den tungtyngda havsbilden ändå. Ja. Här på Rivieran. Men jag vill tillbaka till AI och att vi kommer jobba mycket mindre. Enligt en ny rapport då, Ja, så kommer torsdagar bli de nya fredagarna. vad kul. Ja, exakt! Och då spanar man om att långhelger kommer bli längre. Och hotell- och restaurangbranschen är ju exempel på branscher som kommer att gynnas extremt mycket. Men det I gör det de här ju scenariot. redan. Det är en förlängning av det vi ser. Och då kanske du har rätt då. Vi kanske jobbar mindre, vi lägger mer krut på upplevelser och njutning. Ja. Och det kommer fortsätta med AI. Och min skeptiska replik då skulle ju vara att bokstaven K. Kommer ni ihåg när vi skulle hitta bokstäver för att förklara ekonomin efter pandemin? Ja. Då var det Ja, ju det var V-shape och W och allt Ja. möjligt. Bokstaven K har liksom återkommit, tycker jag, i den finansiella debatten nu, eftersom det är 2 olika riktningar. De som inte har råd att handla på Chipotle längre och de som har en massa AI-aktier i portföljen. Nu pekar jag fel. De som inte kan äta på Chipotle ner, AI-aktierna upp. Rivieran, Henrik Mittelman. AI-aktierna, det är liksom, då kan man äta ostron på Det kan man göra Rivieran. varje dag. Jag förstår. Vad ska vi äta för lunch då? Jag vet att igår pratade vi om att vi skulle till Villefranche här bakom den klippan. Och äta en ton tartare. Gott. Ja, väldigt gott. Men vi får se hur det blir med det. Vädret är inte riktigt så. Det är en uteservering utan tak, va? Det är lite utan... Eller ja, kanske har de lite markis och sådär. Vi får se om Henrik Mittelmans optimism håller i sig ända tills lunchvalet. Avslutningsvis då, jag är också avslutningsvis AI bara. Ja. The Economist har en stor grej om att AI kommer att göra oss så mycket mer effektiva. Har vi hört det förut? Du sa det för 5 minuter sedan. Ja, men det är väldigt intressant. Det påminner väldigt mycket om resonemanget från internets födelse. Då kom ju saker som revolutionerade världen för oss i detta sammanhang som The Economist är inne på nu. Jämförelse med priser. Alltså du kommer ihåg, vi fick Price Runner. Ja. Och så kunde vi liksom, om man skulle köpa en tvättmaskin så var man inte hänvisad till stadens enda vitvaruaffär. Borde det vara inflationsdämpande? Ja. Och nu menar de att nu kommer nästa våg. När AI verkligen liksom drar ned kostnaderna för oss, sänker priser, pressar marginaler, vilket är negativt för börsen, men otroligt positivt för konsumenten. Och vad vet jag, om man ska dra det i sin förlängning, lägre räntor. Och lägre räntor tycker vi om, för det lyfter värderingen på allting. Det lyfter Thule-familjen. Ja, alltså det gör ju under för Thule-familjen. Hur uttalas Thule på franska? Thule. Thule. Om vi åker till Villefranche Ja. och fortsätter så kommer vi till vilket land då?
Då kommer vi till Italien. Ja, Eller först till Monaco. Men jag tänkte Italien skulle vara min slutknorr. IMF har nämligen gjort en prognos. Jag har ingen aning om den prognosen är bättre än någon annan. Nalle Wahlroos sa ju att makroekonomer var helt onödiga och överflödiga. Jag tyckte det var en intressant och lite pikant reflektion. Men makroekonomerna, jag tycker inte så, för då skulle jag inte ha några gäster på våra program. IMF i alla fall tror att USAs skuld till BNP-ratio kommer att överstiga den som Italien har i slutet av det här årtiondet. Jag vet inte hur det blir, så, men det är väldigt intressant trend. När man pratar om fransk ekonomi pratar man ofta om Italien som något slags skräckexempel. Att nu handlas franska statsobligationer dyrare än vad italienska gör. Italien men det gör de inte, men på ungefär samma nivå. På samma nivå då. Italien är något slags panikexempel. Men UBS skriver en intressant rapport. Men vadå, Italien går ju rätt bra nu. Alltså Meloni har ju sänkt underskotten. Ja, och Italien är ett väldigt liksom välmående land på många sätt. Där privat välstånd används för att köpa statsskuld. Kanske kan USA göra samma sak, noterar UBS. Och Italien är på några sätt ett föredöme i den politiska diskussion som vi också hade med Björn Wahlroos som vi kan lyssna på tisdag. Ja, och som jag har skrivit rätt mycket om i Finansmagasinet, alltså att man lockar till sig miljardärer som i sin tur köper tjänster från restaurangen och kemtvätten och bygger om sin pool. Nu ska vi gå vidare och köpa tjänster i form av en näringsrik och prisvärd lunch. Tack för att ni har lyssnat. Nu tar vi helg. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.